Då så, då går vi från ljud till mer bild, även om jag gärna skulle vilja samarbeta och koppla på den här forskningen som Oskar just presenterar på det här virtuella museet. Och jag tänkte börja med att börja med utbildning kan vi väl säga, och sen gå in mer på forskning och sedan komma tillbaka till utbildning på slutet. Det är så att jag är ansvarig för ett masterprogram i digital konstvetenskap som har givits nu det här programmet i, det var 50 året som det går. Och när vi byggde upp det så hade vi ett väldigt uttalat syfte att bygga det nära forskning. Så att det var studenterna både får inblick i forskning, pågående forskning, men också arbetar i konkreta projekt. Och vi såg ett behov av digitala verktyg och metoder inom konstvetenskapen. Jag ska säga att programmet berör visserligen digital konst en del, men det är huvudsakligen så att säga metoderna och redskapen som står till buds och som vi utvecklar inom konstvetenskapen. Och det innebär att studenterna som läser det här programmet, de blir bekanta med olika GIS, Big Data, Space Syntax, olika saker som rör konstvetenskap och digitalisering, men också då visualiseringar och virtuella rekonstruktioner. Och då tänkte jag fokusera på ett här, och det gäller just virtuella museer. Som ni vet så gott som varje konstmuseum eller kulturhistoriskt museum har ju virtuella miljöer och virtuella museer på sina webbsidor. Det här är från Sixtinska kapellet. Men det finns också flera verktyg som ligger öppna på nätet som man kan använda och bygga sina egna museer. Artsteps är ett utav dem. Kanske några har arbetat med det. Det är ett som vi arbetar med också i programmet. Så studenterna skapar sina virtuella museer och hängningar. Och det är ganska lättarbetat verktyg, så man kommer snabbt in i det och kan skapa sina miljöer och publicera dem. Det finns också andra, framför allt då vad ska vi säga, stora samlingar och som kopplas till virtuella museer. Ett är det här japanska Self Museum som är kopplat till ett stort digitaliserat material där man också kan bygga sitt museum av det här materialet. Och det här är fråga om japansk konst, både i Japan men också på en del museer i västerlandet. Och liknande saker görs ju både i Europa och USA över stora museer och stora samlingar. Och man använder det här IIIF-protokollet som gör att man kan arbeta med bilder på ett enkelt sätt. Och det här har vi tittat på, men vi har sett ett behov av att öka de immersiva kvaliteterna, så att säga, komma närmare konsten och göra gränssnitten så att de blir mer immersiva. Och vi har då valt att göra en fallstudie på en miljö. Så här heter projektet då, The Virtual Museum at Royal Palace, som är en rekonstruktion av tavelhängningarna på Stockholms slott. Det som då var från slutet av 1700-talet, då de kungliga samlingarna gick över till att bli statens egendom. Så det som idag är Nationalmuseets samlingar hade sitt ursprung då på Stockholms slott, och det hette Kungligt Museum. Det här är ett samarbete mellan kollegor på konstvetenskapliga institutionen i Uppsala och från speldesign som är på Campus Gotland, också på Uppsala universitet. Men även då Nationalmuseum som sitter på det här måleriet och samlingarna, liksom Husgerådskammaren, Stockholms slott som har ansvarar för den miljön idag så att säga på Stockholms slott. Och då tänkte jag gå igenom det här som ett exempel på hur vi arbetar med virtuella museer. Det är alltså den samling måleri som nu finns på Nationalmuseum hängde då under slutet av 1700-talet och början på 1800-talet. Framför allt i det här rummet som idag heter Bernadottegalleriet.
på den tiden kallas det nedre galleriet. Och det ser ut så här idag. Det hänger porträtt av Bernadotte-dynastin, vilket gör att det är svårt att plocka ner dem där så länge den dynastin sitter. Och vi kan inte rekonstruera det här på plats, utan vi har då också sett det som ett skäl att göra en virtuell rekonstruktion av det här museet. Det är ju så att det finns delar av museet som avsåg skulptursamlingen som kom till Sverige också på slutet på 1700-talet. Det placerades i en flygel, och just den miljön har man ju utifrån målningar som den här av Per Hillerström har man ju rekonstruerat då på 1950-talet, så att den miljön finns ju rekonstruerad in situ. Men när det gäller målerisamlingen så finns måleriet på Nationalmuseum och mycket av det är magasinerat, medans miljön som sagt är det tavelgalleri och det som över porträtt som finns här idag. Och nu tänkte jag visa på hur vi har gått till väga när vi har gjort den här pilotstudien. Dels finns det väldigt bra källmaterial. Vi har, som i det här fallet, ritningar till de paneler, träpaneler som ligger bakom nu spända vävar i det här galleriet. De här är från 1730-talet. Och de kan vi då använda när vi rekonstruerar delar av galleriet. Vi har också i slottets källare finns ju slottsarkivet där det finns inventarieförteckningar, så vi kan utifrån dem få fram relativt säker information om färgsättning och om en del av vilka möbler och vilka gardinuppsättningar och sånt har varit i rummet. Vi har också en del andra handlingar och dokumentation som brev och i det här fallet en text som formulerar att måleriet, det står om ni kan läsa i mitten här, galleriet och kabinetterna ska hängas av målningar med efter skolorna, och det betyder att på Stockholms slott så skulle det hänga nederländskt och flamländskt måleri, och på Drottningholm skulle det vara franskt och så vidare, så att man utifrån det här kan veta vilket måleri som har hängt var i de kungliga samlingarna som sen då blev statliga vid den här tiden. Men det kanske mest tacksamma materialet är dessa hängningsplaner. Och det finns ju sådana här bevarare från 1700-1800-tal, kanske till och med 1600-tal ibland, för andra museer. Men det är ovanligt att vi har både hängningsplanerna och har de faktiska målningarna kvar, i det här fallet då i Nationalmuseets samlingar. Så vi kan koppla de här skisserna, hängningsplanerna, där det ibland står ett namn på konstnären, men ofta konstnär och motiv, och i det här fallet också i mitten här på beskrivet lite utförligare vad det är för målning. Så vi har i alla fall i den här pilotstudien som bara är en kortvägg, den här kortväggen, den östra, så har vi kunnat ganska snabbt identifiera vilka verk det rör sig om. Ni ser det står Rubens, Van Dyck, Rembrandt, så det är hög kvalitet på det här måleriet också. Och ni kan se, man kan också ana färgsättningen på rummet utifrån de här. Just det här är då från 1795, så det är ett tidslager. Vi har valt i det här fallet att göra två tidslager, 1795 och 1843. Man skulle kunna göra flera och följa en kontinuerlig utveckling, men det är de här som vi har bäst underlag för. Det här är då det andra tidslagret, som är en hängning av intendent som heter von Röck. Den är från 1843. Och här ser vi en betydligt tätare hängning. Här har man också ritat ut dekorationsramarna, så man kan i vissa fall identifiera vilka ramar som har varit använda. Här har man också blandat upp. Och den första var det enbart nederländskt måleri. Medan i den här hängningen från mitten på 1800-talet så blandade man upp med italienskt. Så det är italienskt och nederländskt, flamländskt. Det finns också socklar där det står indikerat skulpturer som har varit placerade framför målningarna. Skulpturerna är inte här inritade, men av socklarna kan man utläsa vilka skulpturer som har varit placerade framför målningarna.
Och den kortväggen vi har tittat på i fallstudien är då den här, den ni ser också där, att det är några målningar är kvar, men andra är utbytta till Titian. Och det finns, den är också här tätare hängd. Annat material som vi har använt oss av är man gjorde en konservering och restaurering av det här rummet, Bernadotte-galleriet, för ett tiotal år sedan. Och då har vi sådana här färgtrappor och färgsnitt som vi kan se vilka pigment och vilka färger som rummet har haft. Den blå färgen här är den från 1700-talets slut och den grönare är då från 1840-talet. Vi har också en del måleri bevarat. Det här är från en annan del av slottet, men där vi kan anta att det är samma färgskala som vi kan ha som stöd för vår rekonstruktion. Så vi har, ska väl säga, vi tycker att vi har väldigt starkt stöd för när vi vill göra de här historiska rekonstruktionerna, men vi känner ett behov av att utifrån det materialet bygga en 3D-miljö för att bättre förstå hur från konsthistoriskt perspektiv då, hur måleriet hängde och vad i någon förlängning och vad vi kan läsa ut för budskap och narrativ av de här hängningarna. Men också hur måleriet upplevdes i de olika tidslagren. Att röra sig i rummet och hur man upplever målningarna placerade där de då hängde. Här ser vi mina kollegor Steven och Masaki som fotograferar den här väggen för att med fotogrammetri skapa den här första pilotstudien. Och nu ser ni att det hänger porträtt av kungar där, men det är de då som byts ut mot detta Rembrandt-måleri. Här är den första steget där vi har byggt upp miljön. Och jag ska säga att vi använder en spelmotor, Unity Game Engine, för att kunna skapa den här miljön och kunna röra sig i rummet på ett trovärdigt sätt. Vi har två inställningar som man kan antingen använda walkthrough mode, där man så att säga är placerad, så blicken är ungefär 1,70 upp i från golvet, och man kan då se hur man kan röra blicken från det perspektivet, men man kan också välja en inställning där man kan se direkt så att säga frontalt på måleriet. Vad vi upptäcker när vi gjorde det första exemplet här är att dekorationsramarna har en väldigt stor betydelse. Det ser väldigt platt och lite för modernt ut att se en hängning på det här sättet. Och det här är ganska svårt. Vi har några indikationer på vilka ramar man kan ha använt, men dekorationsramar byts ofta ut och vi kan omöjligt hitta alla ramar till alla målningar. Så det vi har gjort i den första versionen är att vi har använt några schabloner, så att säga. Jag tror att det är 5 eller 6 stycken som motsvarar, så att känslan ska bli den historiska och den man kan förvänta sig av tiden, men vi kan inte säga med säkerhet att det är exakt de ramarna. Men det är väldigt Johan, ja? Du har ungefär 2 minuter kvar. Okej. Okay. Mm. Men jag började, jag ska se hur mycket. Okej. Okay. Jag litar på det. Då ska jag försöka skynda på lite här. Det här har vi då. Här har vi, jag vill visa snabbt då. Det här är då den versionen från 1795 och det här är från 1843. Och vi har svårt att utläsa så mycket ur bara en vägg, men vi hoppas få mer resultat när vi kan bygga hela galleriet. Vi kan se vissa märkligheter, att de här porträtten av gubbar och gummor som det står, som blickar ut från Rembrandt-målningarna, är ganska märkligt och sånt som man kanske inte förväntar sig. Men ett tydligare liksom budskap i hur man har hängt, det får vi först vid ett senare stadium. Här är bara då vad som skiljer om man skulle bara lägga dem på skärmen, och det blir ganska stor skillnad att hänga dem i ett rum. I andra sammanhang så har man, som i det här Oberes Belvedere i Wien, så har man gjort 3D-versioner men sen publicerat dem i böcker. Men vi tycker ju att när man kan ha de här online eller i spel, så blir det en helt annan upplevelse. Och studenterna hos oss, de har arbetat med det här. Vi har då det här som ett spel i våra datorer.
Och det är där vi har den högsta upplösningen. Vi arbetar också med 8K i vissa led hela vägen. För att, som vi upplever det också, faktiskt överträffa vad man kan göra när man tittar på målningarna på plats. Och vi har idag ett prov som ligger på nätet. Jag kan snart dela länken till den. Lite grann som ett test. Ibland brukar jag dela på skärmen, men det ger inte riktigt rättvisa åt det här spelet. Så jag tänker att det är bättre att ni, om ni vill gå in och titta på hur det ser ut, så kan vi kanske diskutera det här efter eller vid lunchtid här, om någon har lust att gå vidare. Ja, de där 2 minuterna kanske har gått nu. Ja, men du, jag tänkte också att det skulle finnas, som jag sa i morse där, någon tid för frågor. Det har dykt upp lite grann i chatten. Tusen tack, superspännande. Tack. Precis, tack så mycket. Ja. Bland annat säger Alexander Ros att det är väl spännande som 3D-grafiker för spel, så kommer det här vara väldigt användbart för många utvecklare, de här rummen som skapas. Ja. Tack, intressant. Jag, vi samarbetar som sagt med de här mina forskarkollegor i speldesign, och vi försöker att både utveckla, ja, det här är ett speciellt forskningsprojekt, men också att de som går speldesignerutbildningarna arbetar nära oss konsthistoriker, så vi tror att vi vinner på de här samarbetena över ämnesgränserna. Jag ska försöka dela de här länkarna kanske, om ni vill se. Det kan jag väl göra i chatten här. Hur ser du på, har du någon vision kring utvecklingen av virtuella museer i framtiden, Johan? Ja, det vi har försöker göra är ju att överbrygga själva mediet, så att man inte ska känna av det. Det handlar ju om det immersiva som är temat för hela mötet här. Och jag upplever att många museer är, man det som ligger både ute på nätet och när man i olika sammanhang går in på museers webbplatser och så kanske man kommer in i ett rum i en lokal och sen klickar man på en bild och så öppnas den i ett annat fönster och så. Syftet med det här projektet är att man ska känna att man är i miljön och upplever museet. Vi har liksom dragit ner tempot i spelmotorn så att man rör sig långsamt. Vi har prövat att använda det här med både VR och med augmented reality i smartphones. Och vi tänker koppla på eye tracking och sådana saker. Så vi ser att vi kan utveckla det här både vad gäller gränssnitt och så att vi kan liksom pröva det här, också utveckla teknikerna och pröva teknikerna i museet. Och kanske rumsliga ljud, tänker jag. Absolut. Man blir väldigt nyfiken på hur det låter där i de rummen, eller hur? Och ljudet. Ja, superspännande. Jag har reflekterat över en grej med virtuella museer. Och eran grej när det är historiska byggnader och liknande, där är det klockrent. Men ibland funderar jag lite grann på när man gör helt virtuella miljöer. Varför måste det vara en lokal när man upplever konsten? Varför kan det inte vara en mer imaginära lokaler? Liksom så. Mm. Det är väldigt traditionellt att man bygger upp som konsthallar och liknande. Ja, faktiskt. Men det där kanske vi kan få återkomma till. Nu är det dags för paus.